slutspel. 64 final mot Lillehammer FC. På Kviberg 2013. Krossing ute! Vi träffar! Skicklig tøff nå! Parerer den! Holmann!
Ja, och en till orkestarskipa på väggen. Thank you.
6 mål i matchen där. Mellan Grundenborgs och ryska damlaget så vann det ryska damlaget med 7-0. Well, the results. Vi skriver... Igång igen! Duello! Dopo gli altri!
var greit da, Torstein. Lillehammer, fortsett! Hold opp på trykket, gutta! Dahlmann! Dahlmann, ta lite spel ut hem. Nu ligger ni alla i en linje annars. Vad innan är Lukas? Oh!
till mig. Gud, hopp i hållet är rapan och grönt. På målet, kom igen! Flytta! Linus Gysla stannar! Lennart! 16, Lennart! 16 meter! Kom igen då, lilla vän! Kom hit! Lennart! Kom nu hit! Thank you.
sparken. Skicka! Bara skicka in en bagge, in på mål! Försvarssida ut! Det går bra, kom igen! 0-0 i allihop.